Ganska simpelt men tungt så startar de tillsammans med även Deep Purple, en falang som idag utvecklas till kaktusöken eller så kallad stoner rock, om man nu måste sätta ett epitet på det. Man kanske enklast kan förklara det här som att banden spelar en slags psykedelisk blues metal med högtalarna ute i öknen eller något sånt. En malande monoton bas, ihåliga trummor, suggestiva wah-wah-gitarrer och lojt släpande sång. Internationellt sett så är de största banden Monster Magnet, numera tyvärr avsomnade Kaios och Fu Manchu. I Sverige finns bland andra Stockholmsbaserade Terra Firma som album debuterar i vår, Misdemeanor och Halmstadbandet Spiritual Beggars. Vi ska nu få träffa tre av dessa band, nämligen Fu Manchu, Misdemeanor och Spiritual Beggars, som nyligen gav Stockholmspubliken en oförglömlig konsertkväll på studion. Bildades typ i länge sedan. Mia och jag är syskon, så vi spelade lite i sovrummet hemma. Och Jenny ville vara med också, så började det. Sen så höll vi på att leta efter folk ett tag, typ i 2 år, innan vi hittade Vera som kunde sjunga. och så. Sen så, och Sara kom lite senare samma år, det var typ 94. Vi gjorde vår första demo 95. Efter demon följde en vinylsingel som spelades in i Stockholmsstudion Sunlight. Sunlight som är en av Sveriges och Skandinaviens mest kända rockstudior. Men ännu okontrakterade Misdemeanor, de nöjde sig inte med att spela in i samma lokal som Entombed och The Helicopters. Nej, nyligen förflyttade sig kvintetten till USA och Rancho de la Luna i Joshua Tree i Kalifornien för en ny demoinspelning av låtarna Gizmo, Snowballing, Venom och Love Song. Efter ett idogt sparande blev alltså drömmen verklighet. Vi tänkte så här att det finns inte så många studios i Stockholm, först och främst. Så de flesta band åker till samma studio, vilket är helt okej. Men det blir ändå lite det låter lite samma sak i slutändan, även fast banden är helt olika. Och vi ville väl bara göra något lite annorlunda, plus att vi ville väldigt gärna åka till just den här studion som vi var i då, som heter Rancho de la Luna, och jobba med de människorna som fanns liksom i USA, bland annat då Brant Björk som nu spelar i Fu Manchu, för att han ville jobba med oss, och då sa vi, ja, vad kul. Okej, vi kommer lite grann. Så. Fire!
halva poängen med att vi åkte till USA var ju för att vi skulle få arbeta med just med Brant Björk. På hans initiativ. Mest för att när vi spelade med dem i somras så kom han med goda idéer om hur man skulle mixa oss för att få fram det bästa ljudet och sådär. Så han ville hemskt gärna jobba med oss. Och det ville vi med honom också. Dessutom i den studion som vi var i så finns det en kille som är så här engineer där som heter Dave. Som förut jobbade med Kajus på deras turnéer. Och otroligt cool kille som vi gillar väldigt mycket. Så det var också en människa som vi väldigt gärna ville jobba med. Yeah, I worked with him in Joshua Tree not too long ago. In the world famous Joshua Tree. World famous, legendary Fred Drake, Dave Ketching studio in the middle of the desert in Southern California. Yeah, yeah, it was really fun. So how were they to work with? Were they like girlish or? Yeah, they're girlish. A lot more girlish than yeah, they're pretty tough. They could kick my ass. They just are a good band. They write good songs and they play good rock music and they happen to be all females and. More power to him. Good band. Brant Björk är lite av en legend i det här sammanhanget. Tidigare tror man på så hårt det gick med Kajus och numera syns han i Fu Manchu. Därför är det kanske inte så konstigt, ändå tufft, att Vera Olofsson i Misdemeanor på den nyinspelade demon sjunger duett med Kajus före sångare John Garcia. Garcia som efter Kajus startade Slowburn, som också splittrats, men som nu har nya projektet Unida. Fu Manchu då? När? The band formed in 1990, and we released about 4 7-inches until about 94. Then 1994, we released a record called No One Rides for Free. 95, we did a record called Daredevil. 96, we did a record called In Search Of, and then just last year, 97, we did The Action Is Go. Band's been around about 8 years, though. We all come with riffs to practice, and we'll work on a riff, and if it sounds good, we'll keep working on. If it doesn't sound good, it's gone that first day. But we'll all pretty much do arrangements and stuff, and everyone has chips in whatever. We've been friends with Jay and. The label wanted us to use a producer. We've never really worked with a producer except for Brant on one of our early records. And he's into the same kind of music, old hardcore punk rock stuff and old rock. And he came to a couple practices and he just helped us out mainly with tips on arrangements. And he really listened to the songs a lot. And he mainly just helped us with arrangements and stuff and getting some sounds we wanted in the studio. And he's really easy to work with. Jeez, it's just a tag I think someone over here in Europe gave us. Over in the States, stoner rock, you could say that to anyone, they don't know what it means. I mean, no one knows what that means in the States. Over here, I think it's just kind of a lot of bands, all the bands that are playing tonight, like us, Spiritual Beggars and Misdemeanor, just kind of heavy rock. They just kind of tag as stoner rock, whatever. You probably figure there's a bunch of guys going like this, tons of drugs. I mean, maybe there is, but... it's just some tag, I think, someone in Europe gave us or whatever, gave a whole kind of sounding band, so we don't really like labels of any kind, but call us whatever. We're not punk rock and we're not death metal, so we must be stoner. Yeah, right? yeah. Right? Vad är liksom tjusningen med den här lite sabbatianska ökenrocken? Vad är liksom det som är det bästa med den? Gitarriffen och gunget. Gung, eller liksom att det rockar och... Sångslingorna, tycker jag. Det svänger, precis. Alla försöker skapa någon sån här våg nu, eller trend då. Det kan ju kännas lite sådär att man undrar egentligen var man passar in själv där. Vi kör ju våra grejer sådär, våra låtar. Och
vi influerade jättemycket av de tidiga 70-tals hårdrocken och så här, men vi har egentligen inte tänkt att vi ska passa in i någonting just nu. Halmstad-baserade Spiritual Beggars är inte lika renodlat sabbatianska som Misdemeanor och Fu Manchu. Deras ljudbild minner mer om Deep Purple, Trouble och Monster Magnet. Senaste plattan, Mantra 3, är en orgie i blytunga riff och intressanta arrangemang. Ja, vi är ju liksom uppväckta med Slayer och Metallica och det här 80-talet liksom, så vi har väl lite av den tyngre att försöker tolka det 70-tals hårdåken på vårt sätt liksom. Försöker göra det så att det låter intressant för människor 1998. And hatred to mankind.